Really good game from you today, Ademi. You seem to enjoy the one-on-ones. It's one of my best skills what I have on me, so I have to use it, but in the right moments. And it was good. You look a lot more confident compared to even last game, and especially so last year. Would you agree that you're being more and more confident as the games go on? Yeah, I totally agree. And have started good this week's training and been doing good stuff. So yeah. The goal, have you seen it yet? Yeah, I saw it. Could we just walk you through it? Yeah, it's a bit of a shit quality, but talk us through it. What happens here? Yeah, so like I did one and one, and then I saw like to do 1-2 with Mange, and Mange, like, it's very good because many players, they cannot play it with one, like how he did. So it helped me really much to score this goal, because without this great ball what he did, it's impossible to score. Yeah. So like very, very good 1-2, and then I just dribbled the last guy, and then I think it's a great finish. Yeah, it's a wonderful goal. Yeah, thank you very much. Talking about the game itself, quite a tough one, like a lot of challenges. Yeah, I mean, like, they were playing very dirty, and it was a very tough game. Yeah. But I think we controlled the game, and I don't think they had really much, like, chances to score. And, like, I think we were dominating the game, to be honest. Yeah. We talked to one of the meta guys. He said it was a close game and not very, not a dirty game at all. So I don't know what he meant with that. But okay. I think they, many times, they came really, like, crazy, like, with the feet, like, yeah, especially in the last one with me. Yeah. But yeah, everybody has own opinions, and this is my opinion. But they have the wrong opinion, though. Yeah. Last question is that injury, like that tackle especially, you're not injured or anything? No. It was just like a hit. But of course, it hurt a little bit. But we continue with that. That's a dive, wasn't it? Yeah, a little bit. No. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Kan börja med varmt välkommen till Djurgården. Kul att du är här. Hur kändes det här? Jo, det var roligt. Det är kul att vara tillbaka i Sverige igen. Så jag njöt att spela fotboll redan. Hur tycker du om din egen insats i den här matchen? Det funkade bra. Det blev bättre och bättre. Det tar lite tid att skapa relationer med de andra. Men det var positivt. Mycket boll, fick en del bra inlägg. Så det bara fortsätta. Står ju också för en assist. Första målet var det, va? Exakt, ja. Det var bra. Bra inlägg, bra av Radetina att komma in i den ytan. Då kan vi bli farliga. Verkligen. Hur, vi har pratat med alla spelare som vi pratat med om att det var en väldigt tuff match. Det tyckte kanske inte Meta-spelarna, nekade till det. Hur tycker du att matchen i sig är i form av tacklingar och fullt spel? Var den lagom eller lite för mycket kanske? Nej, det är för mycket för en träningsmatch. Jag vet inte, deras ingång till matchen var lite konstig, men det var väl deras sätt att spela. Så, men vi visade att vi var ett bättre lag, det är det viktigaste. Vad som nyförvärv, vem har du, om vi bara går bort från matchen, vem har du kommit närmast än så länge? Har inte varit i Djurgården så länge, men har du kommit någon lite närmare? Nej, ingen speciell, jag vet inte. Det är på plan man skapar relationerna, och nu jag har inte haft så, jag har bara varit här i 2 dagar. Så jag blir bra med träningsläger och lära känna alla lite bättre. Vem ska du bo med? Jag vet faktiskt inte, vi får se vem det blir. Några specifika önskemål? Nej. Det går med allihopa. Ja. Men perfekt, jag var bara egentligen hade en korta med alla här, så att det var väl det jag hade till det. Men sjukt kul att se dig idag. Ja, riktigt kul, bra insats. Kul att vara här, tack. Vad tyckte du om den här insatsen? Ja, men det fanns en hel del bra sekvenser som vi kan ha med oss och jobba vidare utifrån. Sen är helheten inte tillräckligt bra. Det är alldeles för mycket tekniska fel och för mycket kladdande på bollen i perioder. Men det får man liksom leva med. Det viktiga är att få positiva exempel som man kan bygga vidare utifrån. Och det fanns en hel del av. Mm. Pratar ni någonting i halvtid framförallt om det var en ganska tuff match, ganska fysisk och lite efterslängare från Mettas håll? Pratar man om det på något sätt att minska risken för skador eller liknande? Ja, det är ytterligare en anledning till att spela bollen snabbare, inte hålla på och kladda på den och ge dem chanser att tackla. Så det gjorde det definitivt. Inga skador från idag? Nej, inget allvarligt i varje fall, som tur var. Det kunde ha gått illa några gånger. Ja. Det kändes som att det var ganska irriterat hela tiden under matchen. Det var inte en lugn stund någon gång. Vad tycker man som tränare om att... Vi personligen från läktarhåll kan man tycka att det är fint att visa passion, men det finns risken att på något sätt att det blir negativt för laget när man börjar bli allt för fysiskt tillbaka. Jag tror jag såg inte en enda
en enda ful tackling från någon djurgårdare, så det tyckte jag vi höll en bra nivå på. Däremot så var det minst 5 röda kort som de skulle haft, så att, jag tyckte våra spelare hanterade det ganska bra ändå. De markerade att det inte var okej, men de gav sig inte in i massa dumheter. Nej, det är förvånansvärt att den där armbågen på Elias inte ens gav ett kort faktiskt. Någonting annat som jag undrar är, Ademir tycker jag ser otroligt bra ut på försäsongen. Det är ju fortfarande försäsong såklart, men håller du med mig att han är en väldigt stor ljuspunkt i år än så länge? Ja, alltså betydligt bättre ut än förra året. Bättre fysiskt, han orkar lite mer. Sen finns det att jobba med, kan jag säga. Hade vi inte ett bättre lag idag så hade vi åkt av, för positionsspelet defensivt var väl sådär. Men det ordnade sig då offensivt, så gjorde jättefritt mål och flera andra bra saker. Så det går verkligen framåt. Avslutningsvis, de tre nyförvärven, tycker du om dem? Nu ska vi se. Tre nyförvärv, och tre som debuterar idag. Ja, precis. Okay. Godkänt alla tre. Får visa att de är bra fotbollsspelare. Sen är det ju liksom, inte känner sina medspelare helt och vårt sätt att spela, så det blir några missförstånd här och där och så. Men det finns, de visar att de är bra fotbollsspelare, att det finns saker och som de kan bidra med här definitivt. Mm. Stort tack. Tack, tack. Kan vi börja bara med att snabbt kolla vad tycker du om matchen som helhet idag? En bra genomkörare för oss allihopa, och sen så satt väl vissa delar lite mer än vad det gjorde mot Västerås, men det är väldigt tidigt nu, även för match, så att allting kanske inte sitter där, men en bra genomkörare och skönt att vinna. Mm. Snacka om det även med Mettaspelarna, han höll inte med oss, men se om du håller med oss, ganska tuff på planen idag, ganska fult från deras håll framförallt. Ja, det var några efterslängare och tuffa situationer, men fotboll ska spelas tufft, men ja, kanske inte fult. Men det är bara att lägga det bakom sig och blicka framåt. Snackas om det internt på det forumet vi har också, om din insats idag, att du spelar med lugn som du absolut inte var inne på för något år sedan, och din utvecklingskurva fortsätter som du gjorde förra året också. Hur känns det själv för egen del? Det känns bra faktiskt. Det är som sagt väldigt tidigt för mig och liksom kanske pricka formen redan nu, men jag känner att jag bygger upp mig fysiskt och liksom kommer in i det mer och mer. Som sagt, det är väldigt tidigt just nu, vi är fortfarande inne i januari månad. Men jag känner att jag fortfarande tar kliv och försöker pricka min form när cupen drar igång och tävlingsmatcherna. Så att det ser jag fram emot väldigt mycket. Men som sagt, jag hade ett väldigt bra förra år, så att jag vill bara fortsätta på den vågen liksom. Och sen sist men inte minst, ni åker till Gran Canaria imorgon va? Måndag morgon till och med. Vad är förberedelsen för det? Vad är planen där? Vi är väl där i 10 dagar, så att vi kommer väl försöka få ihop den här gruppen med alla nya spelare så de känner sig välkomna och träna på bra och njuta av värme och sol. Det är väldigt grått här i Sverige just nu, så att jag ser fram emot att åka ner eftersom att januari-turnén också blev inställd. Det var ju någonting som var väldigt tråkigt, så det ska bli väldigt kul. Just nu är det bara hem och packa och vila och sen åka på måndag morgon och träna på där nere. Stort tack. Tack själv. Elliot, hur kändes det att spela igen? Men det kändes bra, det var kul. För min egen del så har jag haft lite sjukdom, så att det var skönt att komma igång med första matchen. Vi har frågat alla Mettaspelaren som vi intervjuade helt absolut inte med, men ganska grisigt på plan idag. Ja, det var lite konstig inställning från dem kan jag tycka i en träningsmatch. Mm. Så tidigt på året och kliva in så hårt, fult i många dueller. Mm. Så det var lite förvånande, men ja, inte så mycket att göra. Nej, vi reagerade på det också, att du är ganska ofta när det är liksom idrigt på planen så är du ofta framme och hetsar tillbaka, framförallt nu med tacklingen på Ademi. Vad sa du där framme? Nej, jag bara frågade vad han höll på med. Det jag tycker, som jag sa, att sätta det på säsongen så vill man inte åka på några dumma skador och ruggigt full tackling. Så att, det var väl bara att markera lite. Tycker du om nyförvärven idag? Du får ju lite konkurrens nu. Du har alltid haft konkurrens, men mer så nu med Pierre. Hur är intrycket på honom än så länge? Han verkar vara en bra kille och duktig spelare. Så att, det är alltid bra att få in bra spelare i truppen. Triggas du av motivationen eller blir du mer motiverad nu när det blir ännu högre tryck på positionen? Ja, alltså det är klart. Jag har varit med så pass länge nu och haft konkurrens förut så jag vet vad det innebär. Och jag tror att båda kan säkert höja oss av det och få upp kvaliteten ännu mer. Tycker du om din egen insats i andra halvlek? Jo, men den var stabil tycker jag. Det kändes bra. Stort tack. Tack så mycket.
Vi kan börja med den frågan ställt alla än så länge. Vi pratade också med Meta-spelarna, han höll absolut inte med om det, men jag och alla andra vi pratade med förutom han tycker att det var väldigt stökigt på planen idag. Håller du med? Ja, det kan jag hålla med lite, men det är så i fotboll ibland. Du var ganska mycket inblandad i dueller och var mycket och snackade med deras spelare. Kom ni fram till någonting speciellt eller var det bara... Jag försökte bara påpeka det träningsmatch att man inte ska gå med två sträckta ben och att man inte skadar sig på en träningsmatch. Det var där jag försökte liksom att de får tänka lite. Det är inte bra att spela i träningsmatch. Det var där jag försökte göra för att jag hade varit jävligt onödigt att tappa en spelare nu inför säsongen. Ja, fast i hand så verkar det som att det inte gick in med tanke på att de fick rött till slut ändå. Men om vi går till din insats, du gör ju inte bara ett mål utan liksom väldigt mycket fina aktioner utöver det. Spelar väldigt bra under den tiden du är inne på plan. Hur kändes det för din egen del? Ja, men man tänker nu att precis vi har börjat. Vi fick spela 45 förra matchen och sen nu spelar 60. Det känns mycket bättre den här matchen än förra matchen, men det är så. Det behövs ju lite matcher för att man ska komma in och sen är ju några nya grabbar in i laget. Måste liksom synka lite med varandra och det börjar, allt börjar falla på plats. Så det är en godkänd insats. Mm. Det är tionde året i Djurgården nu va? Jag tror det är tionde säsong. Sedan. Ja. Det är inte en tio år, men det är säsongen. Exakt. Jag tänkte för att tionde året i Djurgården och även om motståndet är sådär så är det ju oerhört stark idag och fortfarande förra säsongen också. Hur känns kroppen? Nej, faktiskt känns bra. Jag har inga skavanker och sånt. Och missade bara två träningar bara när jag hade covid och sen dess. Så jag bara rullat på och kört varje träning. Så det behövs ju det här första gången. Stort tack. Tack. Börja med samma fråga till alla. Vi snackade med spelarna i Meta. De tyckte inte att det var en speciellt stökig match. Vad tycker du? Nej, men de har ju en del situationer om. De flyger in med dubbarna för och sådär och domar sätter la prägen med och inte ger någon varning sådär. Så att sen det kanske, deras liga kanske är sån, jag vet inte. Vi snackade om det också, det var ju någon situation i början där du ganska hårt gick in och knuffade bort en spelare i ryggen, fick bollen och passade fram till Bergmark Wiberg. Fick känslan att du ändå triggas lite grann, gillar såna här typer av matcher där det är lite mer hårt spel? Ja, jo såklart, men nu var det inget seriespel utan det är träningsmatch och möter ett svenskt lag i vanliga fall så brukar båda ha en bra, ganska bra balans. Men när man möter sig utländsk motstånd så vet man inte riktigt vad man får ut av det. Vad tycker du om din egen insats idag? Okej. Inte så jättemycket egentligen utan för mig handlar det om att få minuter och få igång mina ben. Upplevde jag inte helt benkoll och kollat igenom matchen på reprisen, men du hamnade långt upp på kanten ibland. Är det liksom din position just nu eller? Nej, alltså jag spelar längst fram. Sen att jag ska löpa i vissa ytor, då kan det bli att man kommer ut lite ibland eller vill kombinera. Men nej, jag ska spela längst fram. Så. Hur, ni åker till Gran Canaria på måndag. Hur känns det? Det ska bli skönt. Få lite sol och bra träning förhoppningsvis och en bra match där nere. Så att det ska bli otroligt skönt. Vem ska du bo med? Jag tror jag ska bo med Piotr. Så det blir kul. Perfekt. Stort tack. Tack. Kan vi också samma sak som jag sa till Pierre. Varmt välkommen till Djurgården. Kul att ha dig här. Tack så mycket. Hur kändes det att få debutera idag? Ja, det kändes kul. Som sagt, jag missade ju förra helgen med lite sjukdom och sådär. Så det var kul. Var med här nu första matchen och kom in i det på riktigt. För första minuterna och sådär. Så att det är bara att bygga på här nu. Vi på vårt interna forum så snackades det mycket om matchen såklart. Men en återkommande ämne var ju din insats idag. Många som var hyllade till skyar och tyckte att det var en riktigt stark insats. Vad tycker du om den själv? Ja, tack först. Nej, jag tyckte det var ok som sagt. Jag tycker att kroppen känns bra men känner väl att jag har väl en ganska bra bit kvar till någon toppform och innan touchen sitter så här 100%. Men för att vara första matchen, två veckors träning och sådär och liksom så här nytt spelsystem och lite så här så är jag ändå ganska nöjd med matchen. Jag tyckte det var stabil bakåt och hade några fina aktioner framåt så att helt klart godkänt. Mm. Rätt tuff match, framförallt på din kant i början tyckte jag. Ja, det small som fan. Det var
Det sjukaste jag varit med om nästan. Alltså det small ju alltså så här, utan flipp där det kunde vara 5-6 röda i denna matchen. Ja. Så att ja, det är bra att det smäller och det ska vara så här, men sen det får inte så här att det finns någon skaderisk och så här. Jag kände att på det första och andra halvlek det var stor skaderisk, så att domaren hade väl kunnat sätta nivån lite tidigare, lite snabbare med lite gula och så där, men ah. Annars så här, vi klarar oss undan alla så här smällar och så att det är bra. Det liknades lite grann, vi snackade om det också, att det liknar lite Korpen ungefär. När man spelar Korpen, att det är liksom risk för skador och sparkar hela tiden. Hur försvarar man sig mot det? Ja, men så det, alltså, det är ju farligast, alltså, här, speciellt nu på försäsongen där när inte kanske kroppen är med 100% riktigt. Och så här, man tänker en grej, men att kroppen kanske är lite seg och sådär, och att man kanske missar att hoppa upp den här millimetern för att undvika en sån alltså, riktig alltså, skada. Så att det är väl det som är farligast, men och det är väl det man måste tänka extra mycket på i sån här match när det smäller så mycket, att fan spela med få tillslag och liksom så här, akta fötterna bokstavligen. Avslutningsvis då, jag tänker det var väl Radetinac och så var det väl Jalle tror jag framförallt som hördes mest kring liksom att gå fram till de andra spelarna när det var som mest irriterat på planen. Hade du någon konflikt med någon under matchen? Jag hade väl någon i andra halvlek. Jag kände liksom så här att jag fick en riktigt tuff satsning mot mig där han träffade inte, men har jag foten kvar så här så kan jag fan allt ryka. Så att jag hade väl en liten dispyt där, men det var inget speciellt så där, utan det är så det ska vara liksom så här. Man, det ska hetta till, fansen var med direkt och så här, så att det är bara kul. Mm. Och sen du åker till Gran Canaria på måndag med resten av laget. Du skulle bo med Edvardsen, va? Hur känns det? Det känns bra, som sagt. Jag känner inte han sen tidigare, men vi har ju bott på hotellet här nu ihop och hängt en hel del. Så att, skön gubbe, bra humor så här, så vi kommer nu ha jäkligt kul tillsammans. Stort tack. Okej, tack så mycket. Lycka till Gran Canaria. Lycka till.